Hej allihopa! Detta är en annan del av Autodoc-företagets videotutorial om att byta bildelar. I denna video kommer vi att visa dig hur du byter oljefilter, motorolja Volkswagen Golf 3 själv. Se beskrivningen nedan för länkar till vår webbutik där du kan köpa reservdelar. Använd ringnyckel nummer 30. Lossa på oljefiltret. Avlägsna oljefiltret. Skruva fast det nya filtret på sin plats. Använd hylsa nummer 13. Lossa på dräneringspluggen med ett halvt varv. Placera en behållare under pluggen och skruva åt den helt. Dränera den använda oljan. Sätt dräneringspluggen på plats och dra åt den. Rengör området runt dräneringshålet. Fyll på motorn med olja med hjälp av oljepåfyllare. Kör motorn i några minuter. Kontrollera oljenivån efter 5 minuter och efter att du har stängt av motorn först. Använd oljemätsticka och tillsätt mer olja om så behövs. Tack för att du tittar på vår instruktionsvideo. Prenumerera på Autodocs kanal och missa inga nya videoklipp. Om du gillade den här, tryck på gilla-knappen och dela den med dina vänner. Ha en trevlig dag.